Hallå där. Det är tisdag imorgon. Idag är det måndag. Så varför inte köra en liten tipsstudio här i dagen innan. Idag ja, vi är alltså på Nissan Mobility Motors. Med oss här har vi Micke Larsson. Är inte du gammal hockeyspelare? Jajamän. Ja. Vad är vilket lag då? Jag började i Hässelby som liten och sen bytte jag till Järfälla. Gjorde 10 säsonger i Järfälla. Mm. Sen efter det så gick jag till Spånga och så avslutade jag på kul i Vällingby IK faktiskt. Det är en klassisk förening. Jajamän. Ja. Hörru du, vi tittar på de här matcherna på en gång då. Och vad har vi som första match? Där har vi Värmdö-Rimbo, va? Och Värmdö-Rimbo, vad tror vi om det? Jag tror på en tvåa där. Ja, alltså Värmdö har ju startat väldigt, väldigt bra ändå tycker jag, va. Men Rimbo har ju däremot inte plockat några poäng. Men jag tror det är dags nu. Ja, jag tror det också. Ja. Okej, vad har vi sen då? Sen har vi Nacka, Göta. Nacka är ju riktigt bra igång, eller hur? Och Göta med faktiskt. De är på gång nu. Ja, vad tror du då? Jag tror det blir tajt där, så jag satsar på ett kryss. Okej. Vi går vidare. Vad har vi för bil här förresten? Ja, här har vi en Nissan Navara. Väldigt fin bil med 5-års garanti bland annat. Och nej, den är riktigt pålitlig transportbil faktiskt. Väldigt populär. Okej. Men säger inte du bara det för att du är försäljare? Nej, så jobbar inte jag. Jag är ärlig. En ärlig bilförsäljare, det är jättebra. Ja, ta nästa match då. Järfälla-Viggan, min gamla förening. Mm. Där vill man ju tro lite på dem, men jag tror ändå det blir lite tajt där också faktiskt. Så jag satsar på ett kryss där också. Okej. Okay. Vi går och kollar på en ny bil nu då. Ja, nu har vi hamnat framför en annan bil. Vad är det för någonting? Ja, nu har vi en elbil här som vi står framför. 100% eldriven. Okej. Okay. Riktigt miljövänlig då eftersom den har noll utsläpp och ingen skatt på den heller. Så att, det är en väldigt bra bil som citybil att åka med in i stan. Noll skatt, det lät bra det. Mm. Okej, vad har vi nästa match då? Nu har vi Tumba Åkers. Mm. Där tror jag det blir tufft för Tumba. Jag tror på Åkers där. En tvåa sätter vi på den. Ja, vi har ju sett att Jonas Rotzer har kommit till klubben och han är en poängspruta utav Guds nåde. Vi går vidare, vi har en annan bil här då. Vad är det för någonting då? Här har vi en Nissan NV300. Den perfekta hantverkarbilen brukar jag säga där. Ja. Funkar väldigt bra, tresitsig, bra lastutrymme bland annat. Och så att det är väl den vi säljer mest av till hantverkare. Okej. Men om vi pratar hockey nu då? Ja, tillbaka till hockeyn. Gnesta Haninge. Mm. Tvåa tror jag. Är det för att Gnesta är nykomlingar och inte tagit så många poäng kanske? Så kan det vara. Ja. Okej. Okay. Vad har vi nu då? Då har vi en Nissan Qashqai här. Fantastisk bil. En av våra mest populära bilar när vi pratar till som personbilar. Ja, okej. Okay. Är den lika populär som matchen mellan Nynäs och Flämpan tror du? Jag tror faktiskt bilen är mer populär där. Vi får se hur mycket biljetter som säljs här, men vi tror på ett kryss där i alla fall. Okej, okay. Nynäs, Flämpan, ett kryss. Okej, okay. Då tar vi en utmaning sista. Kan vi gå till hockeybilen kanske, som vi kallar för hockeybilen? Ja, vilken är det då? Då har vi Nissan X-Trail här borta. Tjusig värre. Mm. Får man in en trunk? Ja, men det här är en perfekt bil för hockeyföräldern brukar vi säga. Där. Du får gå in ordentligt med både backe och trunkar och klubbor och sånt går in bra. Går även att få 7-sitsig. Okay. Fantastiskt. Går du att köra fort med den? Den går fantastiskt fort. Kör ifrån allting. Lika okay. Fort som du kommer gå i Spife, trunkan. Ja. Där tror vi på trunkan va? Tvåa. Ja, trunkan har ju startat jättebra och Spife är nykomlingar så att den där tvåan känns ju ganska säker. Men vi får se vad Spife säger då. Mm. Då tackar vi dig Micke Larsson för alla tips. Tack. Toppen, toppen. Ja. Och så brummar vi vidare. Ja, kör hårt. Tack, hej.